Inga mer ursäkter. Dag 31. För de som såg mina videos igår, eller min video igår, så pratade jag om kvalitet och kvantitet. Och för den som tog sig an det budskapet förstod kanske vad dagens video kommer att handla om. Och det är besatthet. Det finns en uppfattning, tror jag, en generell uppfattning om att besatthet är någonting som är väldigt negativt, som ofta förknippas med psykisk illmående och en form av psykopati nästan. Att man är så besatt av saker. Men jag tror att det finns ett större behov av besatthet än man kanske pratar om idag. Och inte då besatthet i form av att man bara ser det. För att det finns såklart många andra saker i livet som man måste också kunna hantera och vara väldigt dedikerad till. Men när jag pratar om besatthet så pratar jag om att du måste se återigen varje dag som en möjlighet. Och du måste vara besatt att varje dag, åtminstone, det spelar ingen roll om det är 30 minuter, en timme eller flera timmar, lägga ner tid varje dag för att komma närmare. Okay? Det kan vara 1 millimeter, det kan vara flera centimeter, det kan vara flera meter, det kan vara i tidstermer också. Att varje dag handlar om att ta sig närmare sitt mål, vad det än är för mål, okej? Alltså, du måste vara besatt, du måste sova det. Du måste tänka på det hela tiden. Du måste drömma om det. Dröm så mycket du kan. Och du måste jobba för det. Det måste vara ett absolut måste i din vardag att få med det. Oavsett vad du har för andra aktiviteter under en dag. Om du verkligen är dedikerad och bestämd att uppnå dina mål och dina drömmar, så måste du vara besatt att varje dag dedikera ett tillfälle åtminstone till att ta dig närmare det målet. Och det är få som förstår det. Men det är återigen därför man kanske inte är riktigt vad man vill vara. Och då handlar det om att ställa sig en tankeställare och fråga: vad är det jag kan göra annorlunda? Vad är det jag inte gör för att vara det? Inte vad andra gör. Inte varför behandlas jag så här av den här arbetskollegan? Eller varför är det så här på min arbetsplats? Det är yttre faktorer som kan vara förjävliga och som kräver att andra faktiskt involverar sig i för att hjälpa en. Men det finns saker som du själv, bara du själv, måste ta tag i. Och du kan varje dag göra det. Du måste vara besatt av att förbättras. Att varje dag kunna förbättras. Bara det minsta lilla. Och inte bli besviken om du inte känner att du förbättras en dag. Utan då går du upp nästa dag igen och fortsätter att försöka. Det handlar om att försöka göra det så mycket du kan. Och inte bara försöka, att faktiskt göra det. Det räcker inte med att försöka, utan du måste göra det och du måste misslyckas. Inte försöka misslyckas. Inte försöka lyckas. Antingen gör det eller så gör det inte. Var besatt och du kommer uppnå det. Det finns en väldigt inspirerande motiverare som jag har nämnt till vissa av er, som heter Eric Thomas, som är världskänd och lever på att inspirera människor. Har konferenser och talar inför massa människor. Och han pratar så himla mycket om att vara besatt. Och han brukar dra en jämförelse mellan djurvärlden och jämföra olika djurtyper. Och han brukar oftast prata om lejon. Eftersom alla vill tatuera sig ett lejonhuvud eller ha bilder på vackra lejon när de jagar på savannen och hur manliga och hur mäktiga de är. Men väldigt få är villiga att sätta in tiden i sitt egna liv och faktiskt vara som ett lejon som jagar. Väldigt få vill jaga. Många pratar om att jaga och många pratar om att
drömma, många vågar prata om att se ut som att man drömmer, men väldigt få vågar jaga. Så vad han pratar om det är att ett lejon sover i snitt 20 timmar om dagen. Så gör det ungefär. Det lämnar dem 4 aktiva timmar att jaga, skaffa mat åt barnen och att vara dessa kungliga djur som de är i savannen. 4 timmar, okej? Och många tänker att jag pratar om att gå upp klockan 5 och att använda så mycket till det sin dag. Men tänk om man bara kunde maximera och sova 20 timmar. Men det kan inte det, utan det gör lejon för att de är väldigt specifikt inställda i sin instinkt. Att så fort de är vakna, de maximerar varje jakt och jagar varje gång. Och så brukar han Erik Thomas jämföra med antagonisten eller offret som är antilopen eller gazellen eller fyr som rymmer, den springer hela tiden från sitt mål. Så lejonet jagar, antilopen rymmer. Så det är 2 helt olika kontraster, det är som dag och natt. Den ena vaknar upp för att föda mat genom att döda ett annat djur och jaga det. Det andra djuret springer för sitt liv och är hela tiden på alerten. Och han brukar alltid ställa den här frågan: vill du vara ett lejon eller vill du ha en antilop? Och vissa anser det är extremt löjligt och att det är en machoinställning och att man antingen ska bli uppäten eller inte uppäten. Och jag kan hålla med om de åsikterna att det finns en kanske en förlöjligande del i den metaforen, men det finns någonting som man faktiskt kan ta del i just den monologen och tänka sig, fråga sig själv: går jag upp varje dag och jagar det jag vill ha? Eller rymmer jag från det jag vill ha? Eller rymmer jag från saker i mitt liv som jag inte vill ta tag i? Och det handlar om att varje dag bestämma sig för vilken ska det vara. Och att idag ska du inte vara den som rymmer. Idag ska du vara den som jagar. Och då är det du som bestämmer utgången av din dag. Och sen dag för dag förbättra. Förbättra, förbättra, förbättra. Och bli aldrig mättad. Det var allt för idag.